Du kan sätta ihop mig igen, är du snäll? Visst. Så där. Jag tror att Elenda ser helt förkert samman. Ha, tack, det var bättre. Lyssna, jag vill att ni två vaxar min pappas bil. Du måste erkänna att det är rätt konstigt att be oss vaxa en bil. Hallå, vi arbetare, inte chefer. Okej, förlåt. Vi gör det. Åh nej! Läskiga drygg! Vad skulle hända om jag spillde den? Ooh. Vad tar du mig för? Någon slags ord? Har du hört? Det kommer bli ett stort slagsmål. Varför tror du att jag tog med mig popcorn? Vilka tror du det blir? Jag vet inte. Tänk om det är Tina och Bobbert. Om jag såg det skulle jag slänga mina ögon, för ingenting i världen skulle vara värt att titta på efter det. Jo, jag ska klara det här. Jag klarar det inte! Vilket är det bästa sättet att ge någon dåliga nyheter? Åh, jag vet, med en sång. Hej Rocky, vi har besked och sorg. Din far är sjuk för vi fick honom. Ah, yeah! Har du en bättre idé? Okej, en sista gång. Sådär. Låt mig bara vänta lite. Jag ska försöka avlägsna den. Åh, vänta lite. Vi kanske bara ska lämna det så och be om ursäkt. Jag tror inte att föroreningar är rätt sätt att åldras. Nej, jag känner mig inte så annorlunda. Det är åtminstone inga bieffekter. Jag vet inte. Jag är rätt säker på att jag hör dina tankar. Vi sticker härifrån innan någonting händer med mig. Bra! Hitta Tobias fil nu. Ah, rackarns. Det är ett pdf. Vi kan inte redigera det. Vad ska vi göra? Ge mig den kritan! Det är inte rättvist. Jag vet. Jag antar att det blir mer rättvist. Men varför saker i näsan? Jag ger mig själv ett handikapp. Varför behöver du doftsinnet i en fight? För att lukta på rädsla. Jag vill ha pengar till att köpa en ny kostym och slips för att bli president av världen. Om ni röstar på mig så utlovar jag 7 dagars helg och statligt finansierade permobiler. Jag ersätter vattenlagret med läsk och trottoarerna mot rullband. Och så gör jag pizzamkörning till den fjärde nödfallstjänsten. Sen behöver jag bara lägga ut det på nätet. Gumball, har du sett hur många filmer det finns på tjockskallar som vill bli president? Du kommer bara bli en droppe i onlinehavet av idioti. Vänta tills du ser mitt virala trumfkort.